Arbetet med den regionala livsmedelsstrategin börjar ta form. Under vintern har dialogmöten hållits i samtliga kommuner i Gävleborg. Över 300 har deltagit. Under vintern 2018 ska strategin presenteras i sin helhet. Mötena som hållits har också lockat en bred målgrupp. Under dialogmötet i Sandviken i slutet på januari träffades både politiker, tjänstemän och personer som på olika sätt har en koppling i matkedjan. Det diskuterades ganska mycket upphandling, kommunal upphandling, och sen så vad deltagarna tyckte behövdes för att vi skulle kunna komma någon vart i den regionala livsmedelsstrategin. Vi pratade en del åkermark, bevarande av åkermark, och den ligger ju ganska högt i. Och sen upphandling då givetvis, som jag sa, och sen var det mycket regler och förenklingar är ju viktigt. Kerstin Almén heter jag. Jag är kommunalråd här i Sandvikens kommun. Vad tänker du kring frågorna som dök upp på mötet? Man pratade bland annat om bebyggelse av åkermark. Nej, vi har inga planer just nu på att bygga på åkermark som det ser ut. Och det är ju någonting som vi naturligtvis vill värna. Så är det ju. Men det var också en diskussion som var på mötet att kommuner vill växa. Och vart ska vi växa? Det där är ju, måste man ha en fingertoppskänsla. För jag menar, vi arbetar ju inte med översiktsplanen för nutiden, utan det är ju för framtiden. Och hur ska det se ut i framtiden för våra barn och våra barnbarn? Jag menar, det är ett stort ansvar man har när man lägger upp en översiktsplan, som man måste ju liksom ta av sig nutidshatten och tänka framtid. Hur ska det se ut i framtiden? Jag tar med mig en sak som jag tycker var väldigt efteråt. Att just det med samverkan. Och att man får en relation till varandra, en samverkan. Att man har en dialog. Det känner jag att vi måste bli ännu bättre på. I det första utkastet av den regionala livsmedelsstrategin kommer deltagarna som varit med på mötena få möjlighet att komma med inspel för att påverka slutversionen. Och i slutet på året kommer LRF, Länsstyrelsen och Region Gävleborg att presentera hela arbetet. I landet generellt så är det ju så att man utan bekymmer kan upphandla mat som vi skulle få åka i fängelse om vi producerade på det viset. Det är ju, den dubbelmoralen måste vi ju få bort. Vad tänker du så här efter dialogmötet i Sandviken? Det känns väldigt bra, för kommunledningen är åtminstone med på tåget och lyssnar, och det känns väldigt bra. Det känns väl som det finns en vilja, ja, till att det ska liksom finnas producenter och att det ska vara bra. Så den känslan är ju bra. Nu är det väl Sandvikens kommun vi kan prata för. Ja,